presentationsmaterial från tidigare tillfällen finns på våra hemsidor och där kommer vi även lägga upp dagens sändning. Så gå in och titta på Textile Fashion 2030, Circular Hub och Borås Inc. Om ni har frågor kring detta så kan ni kontakta mig och mina kontaktuppgifter kommer finnas i chatten. Alla frågor som ställs under webbinariet kommer att besvaras även om de inte tas upp under frågestunden. Under våren här så har vi fokuserat på den första delen, varför. Första webbinariet den 28 maj så fick vi lyssna till Lotta Amsén från Trossa som introducerade oss i Agenda 2030, den gemensamma agendan för världen. Förra veckan så lyssnade vi till Erik Wallring från Science Park Borås och Jonas Larsson från Textilhögskolan. De gav oss en möjlighet att reflektera kring vad framtidens konsumenter ställer för krav och hur varumärkesarbete och hållbarhetsarbete hänger samman. Jag har vi förmånen att ha Erik och Jonas tillbaka som kommer tala om en hållbar och lönsam affär och vilka möjligheter en värld i förändring ger oss. Med de orden så lämnar jag över till Erik. Varmt välkomna! Tackar! Ja, det är kul att se att många är med oss även om det är så fint väder ute. Ska vi se om jag kan dela skärm här också. Så ska vi se, så där. Så, då är vi igång. Det som jag tänkte prata om idag, det är lite cirkulär ekonomi och kopplat till lite till lönsamheten då i de här nya affärerna som uppstår. Och jag tänkte faktiskt börja med cirkulär ekonomi. För jag tycker att många gånger när man pratar cirkulär ekonomi så använder man det lite slarvigt. Man säger att ja, det är hållbarhet någonting och det är cirkulärt och sådär. Så jag tänkte vi skulle utreda lite grann vad är cirkulär ekonomi och vad är det för drivkrafter som påverkar omställningen mot en mer cirkulär ekonomi. Om man gör så att man googlar cirkulär ekonomi och försöker förstå lite grann så kanske man hamnar på Wikipedia. Och där står det någonting sånt här, ekonomiska modeller för affärsmöjligheter där cirkulära kretslopp används. Så att någon typ av ekonomi, ekonomiska modeller och cirkulära kretslopp. Sen finns det en profil som heter Tobias Jansson som pratar mycket om trender i cirkulära ekonomin. Han säger att ett ekonomiskt system som är designat för att återskapa resurser om och om igen. Så återigen liksom det här med looparna, det cirkulära och det ekonomiska systemet. Och går man till Ellen MacArthur Foundation så säger de restorative and regenerative by design. Så att någonting är designat från början för att det inte ska bli något avfall. Sådär då. Och jag tycker det är ganska viktigt här att lite grann nyansera bilden kring hållbarhet och kopplingen till den cirkulära ekonomin. För å ena sidan så kan man tycka att det är en stor grej, å andra sidan så är det ofta väldigt enkelt. Ett annat sätt att se på cirkulär ekonomi, det är så här enkelt. Där man tänker att den linjära ekonomin, där tar vi saker från naturen, kanske inte alltid, där vi kompenserar för de effekter det har. Vi säljer det till kunder och sen så blir det något avfall som de får ta hand om i stora utsträckningar och kanske vi inte själva är så engagerade i hur det tas om hand. Och den cirkulära ekonomin, den förstår vi alla intuitivt att den bygger på att vi återanvänder saker. Men jag tycker det är också intressant här att titta på den här bilden utifrån ett företagsperspektiv. Så tar vi på oss företagshatten lite grann, då kan man ju säga så här att den linjära ekonomin, den är ju ganska bra egentligen utifrån ett rent ekonomiskt företagsperspektiv. Här tar vi produkter, vi säljer dem och så behöver vi inte ta riktigt kanske fullt ansvar för hela processen. Ju sämre de håller, ju mer produkter vi omsätter, desto mer pengar tjänar man. Så ekonomiskt så är det så här. Tittar man då på den cirkulära ekonomin här så kan man ju säga att ja, men det där är ju förkastligt. Här tillverkar vi en produkt och säljer den. Sen används den hela tiden. Men det finns ett stort men här då, eller ett om. Och det är ju så, om vi då inte är det företaget som delar. För är det så att vi är de som
delar, ser till att saker kan delas, då helt plötsligt tjänar vi pengar i den cirkulära ekonomin. Så det handlar alltså mycket om i den här förflyttningen att se de affärsmöjligheter som uppstår, men det är också ett skifte i vad vi tjänar pengar på och hur vi beter oss i detta. Sen vill jag nämna lite grann den här i mitten också, som man då i den här bilden har kallat lite grann för återvinningsekonomin. Och den är lite lurig på ett sätt, för att där finns också ett cirkulärt beteende där vi tar avfallet och återvinner det. Men det som är lite lurigt är att den stärker egentligen upp det linjära beteendet. Det vill säga att vi kan göra precis som förut med samma linjära tänk, fast vi tar avfallet och försöker tratta in det igen. Och det är ganska korta vinster, men det ändrar inte systemet. Så det är därför strävan efter den cirkulära ekonomin är så viktig. För att bli lite konkret då, ett exempel, hur kan det där se ut i praktiken? Så kan vi ta det här exemplet, ett projekt som vi körde här inom Scienceparken i ett projekt som heter Retextile. Och där tog vi en speciell teknologi, nämligen den här printen som ni ser uppe till höger, som kan printa på kläder på 3 cm avstånd, vilket gör att den kan printa på fickor, knappar och allt möjligt sånt här då. Och så testar vi helt enkelt att ställa ut denna i butik tillsammans med en app för att se, är folk beredda att betala för detta? Och det här gjordes i ett experiment, och när vi då tittar på affärsmodellerna i detta så tyckte först då bolaget bakom här att ja, men det här är ju lite grann en sån här nice to have, det är ju kul att dra folk till butiken. Men när vi då börjar titta på affärsmodellen så inser man att det är ju det här man kan tjäna pengar på. Här är en direkt frikoppling från det textila flödet. Kunden tar med sig sina plagg in i butik, får de uppgraderade och betalar för uppgraderingen. Så inga nya textila flöden, och samtidigt så tjänar företag, eller det finns en ekonomi där företaget kan tjäna pengar. Och när vi tittade lite i detalj på hur villigheten var på detta så visade det sig att om man är beredd att betala 100 kronor för en sån här uppgradering så går hela affären inklusive printrar och alltihopa ihop med en uppgradering, alltså första uppgraderingen. Eller uppgradering en gång av ett plagg, alltså en enda uppgradering av plaggen, så går ekonomin ihop då. Vi kollade också lite grann hur stor är sannolikheten att folk skulle uppgradera ett par jeans, och det visar sig att 90% säger att de antagligen eller definitivt skulle göra detta. Och vi frågade också att om man uppgraderade, skulle de då leva längre? Och då svarar alla av de som gjorde den här uppgraderingen att ja, de skulle definitivt hålla kvar i plaggen längre. Vilket ju är utmärkt utifrån ett hållbarhetssynpunkt då. Det är precis det som vi vill åstadkomma. Så det bygger alltså ett värde utan nya textila flöden. Ett annat exempel som vi gjorde inom ramen för plattformen Textile and Fashion 2030 är det här. Det är Gina Tricot som tog ett par byxor som inte sålde, en överproduktion helt enkelt, och med designbyrå och systudio sydde om de här till den här kjolen som ni ser på vänster. 300 plagg som var en direkt överproduktion som kunde omsättas i vanliga e-handelskanaler på en vecka. Så där ser vi hur ekonomin finns i reparations- och uppgraderingstjänster när vi cirkulerar saker då. Ett annat exempel, nu har ju MQ haft lite uppköp och problem och sånt där, men ändå intressant, där man kombinerar då, låter myrorna flytta in i butiken och ser vilka möjligheter det här skapar. IKEA, intressant för ett väldigt stort företag, och de pratar om det här som en överlevnadsfråga och har ju gått igång med uthyrning av möbler. Och tar steg hela tiden. Så att det gäller inte bara småföretag, det gäller inte bara entreprenörer, utan även stora företag som driver på och ser detta som en ren överlevnadsfråga. Den här omställningen då. Jag tänkte prata lite grann om drivkrafterna som jag ser kring den cirkulära ekonomin. Varför man som företagare överhuvudtaget ska ägna sig åt detta. Och det finns lite olika sådana. Jag tänkte gå igenom de här i tur och ordning. Och det är ganska stora förändringar som sker nu, och i dem så gäller det att leta efter de nya affärsmöjligheterna.
tar vi jordens begränsningar, så tänkte jag inte gå igenom massa statistik och hur allvarligt läget är och sådär. Men jag tänkte bara nämna att våra politiker och ansvariga i samhället, de har haft den här statistiken och får mer och mer värden på detta hela tiden, vilket gör att de börjar agera. Så vi ser att till exempel skatter på bilar och olika saker införs successivt och man flyttar fram positionerna hela tiden. Och det blir väldigt tydligt att en återgång till någon slags konsumtionssamhälle kommer vi inte att försöka åstadkomma från politiskt håll. Vi ser också här att vi är väldigt duktiga på återvinning. Tittar man dock lite grann på exakt vad som sker, så finns det branscher, till exempel då textilindustrin, där väldigt lite återvinns. Och tittar vi på själva beteendet, det vill säga hur mycket vi cirkulerar och tänker på detta, så är det väldigt lite. En undersökning för 2 år sedan här visar att Sverige ligger på plats 14 i Europa när det gäller den cirkulära ekonomin. Även om vi kanske är bäst i världen till och med på återvinning, så har vi mycket att göra när det gäller just att få cirkulariteten att funka. Den här bilden kanske många av er känner igen. Det är Ellen MacArthur Foundation som har tagit fram 2 kretslopp. Jag ska inte gå igenom den i detalj, men i korthet här kan vi säga att vi har ett biologiskt kretslopp till vänster där allting går in i ett biologiskt krets, och till höger har vi ett tekniskt kretslopp som bygger på att vi återvinner eller återbrukar produkter. Det som inte alla känner till, det är att det finns en sån här bild också från Ellen MacArthur Foundation, där de gula bubblorna här är olika skatter och olika incitament som man kan införa i de här looparna för att skynda på en ökad cirkulär ekonomi. Så att det finns ganska mycket material och uppgifter som kommer att driva på den här utvecklingen väldigt mycket. Jag hoppar lite grann här och så hoppar jag fram till nästa drivkraft som är teknologier. Och här händer det ju väldigt, väldigt mycket. Det finns massor av olika teknologier. Det pratas mycket om AI och blockchain för spårbarhet och så vidare. Det man inte alltid tänker på här när det gäller den cirkulära ekonomin, det är att många av de här teknologierna har en exponentiell utveckling. De går väldigt fort och vi människor har svårt att förhålla sig till den snabba utvecklingen som sker. Tar vi till exempel kameraigenkänning och big data och sådana här saker, så sker det otroligt snabb utveckling. Och dessutom är det så att de samverkar, så att AI används för 3D-printing och så vidare. Och när exponentiella hastigheter samverkar så går det ännu snabbare. Och det här gör att man behöver titta på de här teknologierna som många gånger är stora möjliggörare för en omställning till det cirkulära och förstå, skapa nya förutsättningar helt enkelt för cirkularitet. Några exempel här då som man kan lyfta fram, det är det här som är en krets som tar energi i luften. Ett problem när man ska införa den här typen av teknologi i produkter är ju att det behövs ju ofta ett batteri för att sända saker. Men det här kretskortet tar energi ur luften omkring oss, radiovågor och annat, för att kunna sända saker. Någonting som börjar komma ut på marknaden nu och som inte var möjligt för 3 år sedan. Så här händer otroligt mycket saker väldigt fort. Ett annat exempel som vi kikar här på Science Park Borås, där Jonas, som ni ska få höra sen, är en av tankefigurerna bakom, det är att vi helt enkelt försöker föra en dialog med saker i vår omgivning som står stilla, som inte har ett värde. Man brukar säga att en bil till exempel står still 97% av tiden. Och det är klart att kan bilarna börja prata med oss på ett annat sätt, eller kläderna som i detta fallet kan börja prata med oss så att vi kan omsätta dem, då får vi också andra incitament till att göra saker. Ytterligare en liten teknologi, Hugo, en bil som löser det här med last mile problem, det vill säga en självkörande bil som man kan släppa ut på stan för att frakta varor, en elektrisk sådan. Den här är redan nu och har varit i test under en period. Something Borrowed gjorde ett experiment med denna bland annat. Också teknologi som kommer mer och mer.
Den tredje drivkraften är konsumtionen, men det här pratade jag om förra gången, så jag ska inte gå in på djupet med denna. Men den poängen jag vill göra här, det är att det som är intressant med just konsumtion kopplat till hållbarheten är att den är väldigt mycket i synk med hur vi människor utvecklas. Om de här stora samhälleliga utmaningarna och jordens resurser är lite svåra att förhålla sig till, för att om vi köper produkter här så påverkar det miljön i Kina och det är en eftersläpning och resiliens i systemet. Så det är svårt att liksom direkt börja agera annorlunda när vi inte ser effekterna omedelbart. Och teknologin är det motsatta. Där går det så fort så vi har svårt att förhålla oss till det. Så är konsumtionen väldigt intressant i att den är i synk med det som vi själva gör. Vi förstår när medvetenheten ökar. Vi förstår när vi konsumerar på olika sätt vad som händer när butiker ställer om och så vidare. Så det är en ganska kraftfull kraft på det sättet i och med att den är i synk med vårt eget agerande väldigt tydligt. Om man då ser framtiden som att vi går från att vi konsumerar med 100% nya produkter och vi behöver reparera, vi behöver ställa om mer och mer, då är det en innovationskraft som sker här. Det går sällan att växa successivt in i en cirkulär ekonomi. Man behöver ta kliv emellanåt då. Och tittar vi då på de här drivkrafterna, jordens resurser, den tekniska utvecklingen och konsumenterna, så finns det faktiskt en fjärde drivkraft också. Och det är lönsamhet. Många av de här projekten som har drivits inom cirkulär ekonomi är mappade i en linjär ekonomi. Och det gör att det är sällan lätt att hitta lönsamheten i dem. Och här behövs, som vi ser det, ett skifte i detta. Ett exempel på detta är barnklädesföretaget Hyber, där man prenumererar på barnkläder. Egentligen inga konstigheter. När barnen växer så kan man skicka in kläderna som har blivit för små och så får man nya i rätt storlek. Men det är lite intressant om man som företag då tittar på affärsmodellen. För då inser man så småningom, om man börjar räkna på det där, att ju fler kunder de har och ju mer kvalitet de har på sina kläder, desto mer lönsam blir den. Och det finns faktiskt en punkt där antalet kunder, när det blir tillräckligt stort, så är det mer lönsamt att cirkulera dem än att sälja nya kläder. Och det är just det här som är det intressanta då, att hitta de modellerna där det faktiskt är mer lönsamt att vara cirkulär. Ett annat exempel är Karma, som ni säkert känner till. Man kan köpa mat till halva priset som inte har blivit såld hos restauranger och hotell. Det intressanta här tycker jag är utifrån ett affärsmodellperspektiv att man kan ta halva priset på det och ändå skapa en lönsam affär. Och det är för att den här maten då inte blir såld, och då finns det fortfarande en lönsamhet när vi börjar att dela den här sakerna då. Och då kan man börja fundera på vad är det för någonting mer som faktiskt står still utöver bilar och annat som faktiskt går att dela och hitta ett värde i på det sättet. Så vad jag tycker man ska tänka på här, det är att om vi idag jobbar mycket med hållbarhet utifrån produkter, processer, så är det viktigt också att titta på affärsmodellen och ibland kanske börja med affärsmodellen. Fundera kring hur ser affären ut om den från början är cirkulär. Det är svårt att växa in i en cirkulär affärsmodell och då kan man ibland behöva börja i andra änden. Vi skapar en cirkulär affärsmodell och se hur det påverkar produkter och processer istället. Då har jag en liten fråga till er. Jag har några stycken företag här. Då ska jag se om jag kan få upp den frågan. Ska vi se här. Ska vi se. Jag vet inte om du kan hjälpa mig där, Mattias, och få upp den pollen som är kring företag, cirkulära företag. Går det? Här ska vi se, här hittar jag den. Så, då tänkte jag fråga er vilka av de här företagen som ni anser är cirkulär ekonomi i någon mån. Stena, Amazon, Tradera, Nudie Jeans, Tesla, Spotify, IKEA. Vilka av de här företagen skulle ni säga jobbar med cirkulär ekonomi?
Intressant. Tradera har de flesta identifierat. Nude Jeans med sina repair shop har många sagt här. Stena jobbar ju med återvinning, cirkulär ekonomi på något sätt. Spotify säger många också. Såklart, man omsätter musik utan att massa CD-skivor förbrukas. Några har sagt även Tesla, Amazon och så vidare. Och ja, Amazon säljer ju även begagnade böcker och har en marknad för att återbruka varor. Så de är också där. Tesla är väl mer tveksamt, men de påverkar ju verkligen en rörelse och skapar förutsättningar för delning och så vidare hos andra med kvalitet hos elbilar och IKEA. Egentligen min poäng med den här frågan som jag ställde här, det är att det finns ju olika sätt att se på det här med cirkulär ekonomi. Man kan jobba med det på olika sätt och det är inte många företag som faktiskt jobbar med alla delar. Så går vi in här och tittar till exempel på återvinning, så är ju Stena väldigt starka. Men de är kanske inte så bra på reparationstjänster eller att designa för återvinning i alla lägen. Tradera, renodlat, gör det här med reuse. De möjliggör delning för andra, men de har inga egna produkter som de skeppar som är designade för det hela. Så frågan som jag ställde är egentligen lite felställd. Och det handlar mycket om att hitta på vilket sätt är de här cirkulära och vad bidrar de med i en cirkulär ekonomi i de här sammanhangen. Vissa företag tar ambitionen att ta flera tårtbitar i den här cirkeln, men vissa företag specialiserar sig på en enskild del då. Ska vi se. Och det är just det som det gäller att hitta. Vilken del är det som man då är intresserad av som företagare? Det man ska känna till här är att det är väldigt mycket nya saker som behöver till för att få den cirkulära ekonomin att fungera. Det är nya affärsmodeller som måste till, det kanske nya partnerföretag där vi behöver lära oss att sortera och annat. Det är nya värdebjudanden, nya leverantörer. Fokus här på nya, det är ett skifte på något sätt som måste till. Samtidigt så finns det ju ingen väg tillbaka. Vi kan ju inte stå kvar där vi gör idag, utan drivkraften är åt detta hållet. Och det handlar om att ta stegen mot det. Ett annat sätt att se på det här är att om vi tar en typisk linjär modell och så säger att vi designar en produkt, vi producerar den, vi säljer den, vi levererar den och vi kanske till och med tar ansvar för dess slut, någon typ av återvinning, så har vi en ganska enkel modell där pengarna till största delen kommer från själva försäljningen. När vi går in i en cirkulär loop, då finns det ju en återvinningsloop som är den stora loopen där vi kan agera på ungefär samma sätt. Men om vi krymper den där och tittar lite grann på de andra looparna, det vill säga där vi återbrukar och så vidare och gör en liten mindre loop på det här sättet, då uppstår massor av som man kanske till en början tycker är problem. Det är hur får vi tillbaka dem, hur sorterar vi, hur tvättar vi, hur reparerar vi och så vidare. Men alla de här sakerna, inklusive delningen, är ju också olika typer av ekonomier. Och här bör man som företag titta lite grann på hur vill man utveckla sitt bolag. Man kanske idag bara reparerar sina egna produkter, men kan tänka sig att reparera även andras produkter. Och hur ser den affären och hur stor tårtbit av verksamheten blir den affären i sådana fall? Eller vilka partnerföretag kan möjliggöra att man kan skapa de här erbjudandena? Så att när man tittar på den cirkulära ekonomin så handlar det lite grann om ett nytt tankesätt och gå in och se vilka ytterligare ekonomier uppstår. Och det är sällan man kan behålla en affärsmodell utan måste jobba med flera affärsmodeller samtidigt. Och när vi är inne på affärsmodeller så finns det definierat ett antal affärsmodeller. Det finns bland annat hyrmodell. Man kan skapa delningsplattformar. Man kan förlänga livslängden på saker med reparation, uppgradering och så vidare. Och så finns det här med återvinning och helt biologisk cirkulär värdekedja. Men det här är ju på en övergripande nivå väldigt generella affärsmodellsprinciper skulle jag nästan vilja säga.
utan det handlar ju mycket om att tillämpa de här ner på det enskilda bolaget och förstå vilka utav de här angreppssätten är relevanta för just mitt bolag. Och vad vill man med bolaget att det ska gå in och jobba det här? Till exempel, tycker man att Tradera är en bra delningsplattform eller är det så att man vill skapa en egen delningsplattform för att komplettera Tradera eller möjliggöra nya värden, ett exempel. Mattias som hjälpte er vid start här, han gav mig ett väldigt bra exempel om ett elbolag, Svanströms El, som helt enkelt är en elleverantör och hjälper att installera elsaker ute i byggnader och sånt där. Men en stor del av deras affär bygger på YouTube, där de helt enkelt har börjat att filma hur man gör saker och ting. Och inkomsterna från YouTube representerar en stor del av intäkterna i verksamheten. Där ser vi att kompletterande affärsmodeller, kompletterande delar stärker upp affären på olika sätt. När man tittar på de här stegen mot en mer cirkulär ekonomi så tycker jag mig se att de flesta är väldigt duktiga på det första steget. Att eliminera avfall och tänka på hur det ska hanteras. Tittar man sen på affärsmodeller så har en del företag börjat jobba med det. Några är jätteduktiga men man har börjat nosa på och förstå hur man gör det. Och går man sen vidare och tittar på använda teknologier för att på allvar förstå hur cirkulariteten funkar och dra fördel av det, så görs det också lite försök men alldeles för lite. Och sen så har vi vissa företag som helt enkelt har införlivat det här som en cirkulär förmåga. Jag vet att Jonas förra gången pratade om Patagonien och Houdini som helt enkelt ser affärsmöjligheterna för att det är en del av företagets DNA. Då. Så det är den här resan som man ofta har framför sig när man går in i en cirkulär ekonomi. Några exempel här avslutningsvis. Reheiko. Heiko som gör arbetskläder har levererat en tjänst där man helt enkelt kan hyra arbetskläderna istället. Och det här bygger mycket på det här arbetet, att man har jobbat både med produkterna, möjligheten att loopa dem, tittat på alla de här olika stegen och samtidigt jobbat med affärsmodellen i det hela för att förstå lönsamheten i affären. Och när de sakerna sker samtidigt, då ser vi att då börjar man ta steg framåt och kan lansera tjänster på olika sätt. Då. Ett annat företag som jag tycker är kul att nämna som leker lite grann med affärsmodeller, det är ju Attacac, där man helt enkelt har gjort lagerkostnaden transparent för slutkunden och helt enkelt höjer priset allt eftersom man kommer närmare en färdig produkt. Så beroende på när man köper det så är det egentligen ju tidigare man köper det desto billigare är det, och är det på rea så blir det dyrare egentligen än vad det har varit tidigare. Också ett exempel på hur man kan leka med affärsmodellen för att synliggöra de här effekterna. Då. Rave Review tycker jag man kan nämna här också. Ett företag som bygger hela sin kollektion på att återbruka kläder. Och där ser vi nu hur de hittar system för att kunna använda återbrukade kläder. Så man går alltså från att ha jobbat på det här sättet, att försöka hitta kläder och göra kollektioner, till att skapa specifikationer och annat som man kan använda tillsammans med leverantörer och på det sättet hitta bra källor till sina nya kollektioner. Då. Ja, det var en liten introduktion till cirkulär ekonomi och de här affärsmöjligheterna som finns i samband med den cirkulära ekonomin. Erik? Ja. Vi har en fråga här om du skulle vilja utveckla lite grann. Finns det etablerade modeller för att räkna på de alternativa intäktsströmmarna som uppstår? Ja. Det finns, det är väldigt, väldigt tidigt det här, men det finns modeller där man tittar på de här kostnaderna och framförallt gör det över tid så att man kan se lönsamheten kopplat till detta. För det som framkommer ofta i de modellerna det är att den ökade kostnaden som man får med det cirkulära när man liksom så att behöver ta emot och reparera
det betalar sig med hjälp av andra värden. Så det finns lite sådana modeller kopplat till att förstå just hur flera affärsmodeller samverkar för att få lönsamhet i det cirkulära. Och det är därför också som jag försöker... en liten kommentar också här. Det är därför jag försöker nyansera lite grann det här med att det cirkulära och den cirkulära ekonomin. Man har ofta mycket fokus på just att förstå hur man kan cirkulera saker. Men jätteviktigt också att man tittar på ekonomin i det hela. Ja. Då så. Då lämnar jag över ordet till dig, Jonas. Jag ska se här om jag kan sluta dela min skärm. Så kan du lättare kanske dela din istället. Oj, jag stal skärmen från dig, tror jag. Ja, det gjorde du rätt. Ja. Gött då. Ja, då ska vi se här. Fel slide. Ja, Jonas Larsson heter alltså jag. Tack till er som har kommit för att lyssna på det här lilla webbinariet. Där jag ska lägga ut texten lite kring vilka möjligheter som finns i en värld i förändring. Och jag kommer tangera Eriks presentation vid ett par tillfällen. Men även bjuda på lite på nya saker då. Jag kommer uppehålla mig mest kring i riktning mot positiv hållbarhetspåverkan. Vad har vi för möjligheter där? Alltså någon form av vision där det är bra för miljön att köpa en tröja till. Det hade ju varit fantastiskt om man kunde lösa det. Men för att det här ska verka rimligt det jag pratar om så behöver jag förklara lite varför vi måste tänka på de här visionära grejerna redan nu. Och det är för att om vi ser på hur forskning och utveckling ter sig så finns det ju då saker som är på imperativ eller imperativ nivå här. Det är det som vi måste göra nu. Vi måste följa lagen, vi måste se till att kläder och andra produkter säljs och sådär. Det kan vi som forskare inte göra jättemycket åt. Det har inte vi mycket att göra. Sen finns det sånt som är görbart nu men som vi inte av olika anledningar gör. Men de sakerna som är görbara nu, de kommer ju bli sånt som vi måste göra om ett tag. Och så finns det sånt som vi kan fantisera om nu, sånt som är på aspirerande nivå nu. Det är sånt som kommer vara görbart om ett tag. Inte allt, kanske bara några procent av det. Men det är sånt som kommer vara görbart om ett tag. Och om ytterligare ett tag så kommer det vara sånt vi måste göra. Så därför är det väldigt viktigt att vi börjar tänka i de här banorna nu. Kan vi ha positiv miljöpåverkan? Genom våran konsumtion till exempel. Vi befinner väl oss någonstans emellan aspirerande och görbar nivå i de projekten som vi när vi börjar projekten för att de ska bli görbara när vi är klara med projekten. Så också behöver vi förstå lite hur man arbetar med resultat. Det här var Erik inne på lite också. Men hur man kan då tillämpa forskningsresultaten. Och vi försöker när vi designar de olika projekten att se till så att de är skalbara uppåt. Alltså att vi kan påverka de som skapar policies och de som stiftar våra lagar. Och se till så att de skapar skatteincitament och skapar forskningsprojekt. Eller forskningsprogram som gör att vi kan uppfinna bättre och mer hållbara system. Vi vill att våra resultat ska skalas ut. Alltså göra att resultaten ska bli tillgängliga för fler människor. För industrin och för samhället. Och sådär. Så att fler får tillgång till det.
Och vi vill också skala djupt. Vi vill med våra forskningsresultat påverka de kulturella rötterna. För att det är så att transformation händer bara när folks tankar, hjärtan, värderingar och kulturellt betingade handlingar ändras. Sen kan inte alla på forskningsprojekt riktas åt alla håll, men man försöker ändå göra en mix av de här. Vi behöver också, och varför behöver vi då börja fantisera nu? Jo, för att tittar man då på den hållbara utvecklingen i det här är textilindustrin, så ligger den i dagsläget på om noll betyder netto noll impact, alltså det är ett hållbart system. Minus 100 betyder att här gör vi ingenting för att vi ska vara hållbara. Och sen har vi en positiv axel här också då. Då ligger textil- och modeindustrin på minus 40 ungefär i dagsläget. Minus 38 för att vara mer exakt. Men om vi börjar öva och vi börjar liksom fundera på lösningarna för 2030 när vi ska ha ett hållbart system. Och om vi då använder de globala målen för att skapa oss dem i de övningarna när vi skapar de här nya systemen. Då tror jag att vi kommer kunna ha en absolut mer hållbar industri till 2030 än vad vi har nu. Och vi har ju då ett antal olika ansatser till det här. Vi har byggt upp ett system med mikrofabriker. Och ett projekt vi hade kallas Digimode. Här byggde vi upp en digitally enabled local fashion value chain. Där vi då hade ett virtuellt provrum. Vi hade en molnservice som distribuerade orderdata. Och vi hade en liten fabrik, det här fallet var syverket då, som sydde upp kläderna. Vi byggde det här digitala provrummet. Där man hade sin avatar. Det här gjorde vi tillsammans med Houdini. Och man ställde in sin avatar, hur den såg ut. Klädde på den en tröja, power hoodin. Och så ser man att ja, den kanske var lite kort i armarna. Då gör vi armarna lite längre. Och kanske lite längre i livet. Så där. Och så checkar vi ut. Så får vi betala lite mer för den tröjan. Men då är den ju kundanpassad och tillverkad på Skaraborgsvägen i Borås. Ja. Och det här var ju då ett pris som kunderna accepterade. De tyckte det var helt rimligt att betala 2500 kronor för en made to measure power hoodie. De kostar ju 2000 kronor ändå från början. Vi gjorde ju det här projektet med Cheap Monday. Där vi tog kläder från Berendsen, gamla arbetskläder. Och brandade dem med Cheap Monday-logga. Och sålde det i de vanliga kanalerna. Jag tror att kläderna såldes väl till ungefär det tredubbla priset. Med Cheap Monday-loggan. Jämfört med vad det såldes med. Eller vad de betingade med Berendsen-logga. Vilket var ganska intressant att man kunde ta bra mycket mer betalt för en jacka som var 50 gånger använd. Bara det var en fin logga på det. Sen så la ju H&M ner Cheap Monday ungefär samtidigt som den här kollektionen lanserades. Ja. Men jag tror inte det var vårt fel. Här har vi också då det här projektet Mikrofabriker som vi pratade om förra gången. Där vi då arbetar med cirkulär design och avancerade processer inom textil- och modesektorn. Och där vi då, förra gången pratade jag om transparensdelen av det här projektet. Här kommer jag nu till robotiseringsdelen. Där vi då vill lära den här lilla Yumi-roboten som vi har. Att till att börja med plocka ur stickmaskiner. Så att man kan automatisera den delen av stickningsprocessen. Fler robotar som också Erik var inne på här. Hugo Delivery Robot. Den här lilla bilen. Utgång, eller varför den existerar, det är för att Carl Berge som är ägare till det här företaget, han och jag satt och pratade om varför inte delningsekonomin funkar. Och då kom vi på att ja, men problemet med delningsekonomin är själva delandet. Sen om det är så, det vet jag inte, men det var våran idé och det var den vi byggde Hugo efter. Så sa vi det, ja, men om det nu är så, då måste vi hitta på ett sätt att det blir smidigare för kunden.
att dela eller användaren att dela. Så att man slipper ta bilen för att hämta den där borrmaskinen som man ska låna en stund. Eller att man slipper åka iväg och lämna den här hushållsmaskinen man har lånat av någon annan. Utan att det här görs automatiskt då. Med hjälp av den här lilla bilen. Och som Erik var inne på också, Hugo har haft sitt första cirkulära uppdrag tillsammans med Something Borrowed. Nu arbetar Hugo med att bli kunna desinficera i städer. De håller på att bygga en variant för det. Vi har det här projektet Fact Movement då, som genomfördes här under förra året och fortfarande genomförs på nationell nivå. Det här projektet är väldigt fundamentalt i många av de projekten vi fortsätter att göra. För här lärde vi oss massa saker om användare. Bland annat såg vi att folk kan tänka sig ha på sig uppkopplade kläder om de kan, om det finns en ekonomisk vinning med det. Så det var så då vi tänkte med den här uppkopplade garderoben. Där har vi den här Williot-tekniken. Och vi har då Hugo och vi har mobiltelefon, vi har en form av molnlösning. Kanske har vi en garderob som jag också har lite extra koll på de kläderna som hänger där inne i. Och så har vi den här konversationen då, där plagget frågar: hej, du har inte använt mig på ett tag, tycker du inte om mig mera, ska vi inte ses igen? Nej, tyvärr. Okej, tråkigt att höra, vill du sälja mig vidare så någon annan kan dra nytta av mig? Ja, jag kan tänka mig det då. Ja. Oj, vad kul, det här ska bli. Vad sägs om att jag lägger upp en annons för mig på Tradera? Ja, vi kan det göra. Det blir bra. Ja, perfekt. Nu har jag lagt upp min annons på Tradera. Kan Hugo komma hämta mig klockan 18:30 idag? Ja, det går bra. Så, perfekt. Jag hör av mig när Hugo närmar sig så kan du bära ut mig. Jag har nämligen lite svårt att ta mig ut själv. Vi ses om en stund. Och det här är ju den här typen av system. Vi kommer ju, alltså, ja, jag skulle ju gärna vilja säga att det är möjligt idag. Och vi kan ju bygga ett sånt här system idag. Sen så är det inte skalbart kanske på ett litet tag. Men systemet, komponenterna finns där, systemet går ju att bygga. Och vad det här kan ge oss då? Jo, det här är om vi kan använda, om fler kan använda plagget. Det här var också Erik inne lite på. Om fler kan använda plagget och det kan bli fler transaktioner, om då kan vi få ut mer pengar. För det är också så att en ekonomi bygger ju på transaktioner. För vi kan ju ha hur mycket resurser som helst liggande på något ställe. Men utan transaktioner så sker det ingen. Så blir det ingen ekonomi runt det. Så transaktioner är då väldigt viktigt. Har jag lärt mig på sistone. Så vi tänker det här. Många, de här plaggen skapar många transaktioner. Och alla de här transaktionerna är då bra för ekonomin. Så nu plingar det i chatten. Det kanske säger en massa fel saker här. Jag kan svara där. Ja, till Ulrika. Jo, vi satte små chip i Ulrika Schalin frågar här då, vad var det för teknisk detalj som pratade i FACT-projektet? Det var att vi chippade plaggen med RFID-taggar och så scannade kunderna sig själva varje morgon när de klädde på sig de här kläderna. Och på så sätt då fick vi, skulle vi få koll på hur plaggen rör sig inom systemet och hur plaggen uppdaterar sig. Och Simon frågar om Hugo är väldigt stöldbegärlig. Frågan är generellt riktad kring säkerhet. Ja, där Carl, vi pratade om detta, Carl och jag. Och Carl sa att den dagen någon snor Hugo, då ska han fira. För då innebär det att då finns Hugo på gatorna. Sen så, ja, det är klart att folk kommer ju ge sig på dem där och knycka grejer ur dem. Sån är ju människan. Och med de här projekten då så tänker vi att vi kan skapa ett system, Jonas, då. Ja. Vi har en fråga till här från Ulrika.
Vad var det för teknisk detalj som pratade i F/ACT-projektet? Ja, men den svarade jag på precis. Ja, förlåt. Tack. Ja. Ja. Så hur vi tänker här då, då har vi genom de här projekten vi har gjort, då har vi kunnat skapa ett system som är, som vi tänker det, är liksom stor del cirkulärt och som producerar väldigt lite slöseri. Så vi har våra digitala provrum så att vi bara producerar vad kunderna vill ha. Vi har den lokala flexibla tillverkningsenheterna. Vi har användarfasen här med Hugo, med de uppkopplade kläderna. Vi har våra molntjänster som kollar med datan hit och dit i det här systemet. Vi har retextile-flödena kring återdistribution, remanufacturing, serviceuppgraderingar. Och på så sätt då, och så förhåller vi oss till detta genom till exempel Higindexets hållbarhetsindikatorer eller de globala målen. Och då så tänker vi att vi har skapat ett hållbart system på det här sättet. Men ser vi då här, så vi har tagit oss kanske till ett hållbart system. Men tyvärr är det så då att människor har ju lyckats paja ganska mycket på den här planeten. Så att bara ha ett system som upprätthåller hur det är nu funkar liksom inte. Vi måste ta ett hopp in till det okända. Och det svåra här då, det är ju hur börjar vi relatera till det okända. Då finns det ett ramverk från John Fullerton på Capital Institute där han då har specificerat 8 principer för en regenerativ ekonomi. Och de här 8 principerna är sannolikt inte de enda 8 principerna. Jag vet inte ens om de är de rätta 8 principerna, men det spelar ingen roll, för man kan använda dem för att börja relatera till en ekonomi som återställer samhälle och miljö. I textil, vi har satt detta i ett textilperspektiv där vi då har de här tre komponenterna och 2 perspektiv. Och det är regenerativt jordbruk, alltså jordbruk som återställer artrikedom, som återställer vattenvägar och som kan binda koldioxid i marken och till och med rena vattendrag och har säkert flera andra positiva effekter på miljön. Vi har det transformativa communityt där också FACT är ett av fundamenten. Och vi har den ideala fabriken då, där Digimode utgör fundamentet. På detta har vi systemperspektivet som, där vi då ser till så att vi liksom inte, om vi gör en sak här borta, att inte det pajar någonting på ett annat håll. Och naturligtvis, för att det här ska vara ett vackert system som folk vill använda, så är designperspektivet väldigt, väldigt viktigt. Jag kommer hålla mig runt regenerativt jordbruk och varför det är väldigt viktigt att vi börjar ta hand om jorden. Förra året kom den här FN-rapporten som fastslog att men 1 miljon arter riskerar att dö ut. Ganska snart. Det går väldigt fort utför. Vi människor är ju klumpigt egoistiska. Man kan ju tänka och säga att i vår egoism att vi ändå skulle liksom vara lite eftertänksamma där. Men det visar sig att den här lilla gynnan, axolotlen, den håller vi på väg och utrota från planeten. Det vill vi inte. För att den här har visat sig ha helande egenskaper. Vi kan nämligen lära oss av den här axolotlens genuppsättning hur vi själva kan återskapa avhuggna armar och ben och fingrar och sånt. Det har nämligen visat sig att vi kan kopiera vad den här hur den här återställer sina avhuggna ben och armar till oss, och så kan vi själva växa ut nya armar och ben. Och när vi utmanar artrikedomen på planeten, då utmanar vi också våra möjligheter att själv hitta lösningar på sådana här uppenbara problem. Det finns då som väl är möjligheter då att hjälpa jorden, och regenerativt jordbruk är en sån
möjlighet. Det här är ju på en ganska spännande nivå fortfarande, men det ska ändå undersökas. Det är så att det verkar vara bra för biologisk mångfald med regenerativt jordbruk. Det tillämpas just nu i ull- och bomullsproduktion, om än i väldigt liten omfattning. Det är lite oklart om viskosproduktion, det har jag inte tittat några källor på. Det är väl så att all textilproduktion kan inte ersättas av den här typen av med fibrer från den här typen av jordbruk, för att syntetfibrer är den dominerande textila fibren. Det står ju för 65% ungefär av alla textila fibrer. Men några nära exempel då. Vi har ett företag uppe i Åre runt undersöker där, som heter Fjällbete, som använder sig av regenerativt jordbruk då för att i sin fårskötsel. The North Face har också ull ifrån Kalifornien som då är climate beneficial, den här mössan, och de har flera olika, de har lite olika andra plagg också som är climate beneficial då. Leave the base camp in better shape than you found it. Och de använder sig också av ull, tror jag, från Fjällbete. Och Patagonia arbetar med ungefär, jag tror det är 800 bomullsodlare runt om i världen, för att då lära dem hur man kan odla bomull med hjälp av regenerativa principer. Vad gör vi då? Vi har ju känt att det är väldigt viktigt att vi också är med här och hjälper till. Vår ansats till det regenerativa, kan man säga, har vi genom den här japanska idéströmningen Mono no Aware, alltså att uppskatta sakers förgänglighet. Det är en lite annorlunda approach till hållbarhet, jag återkommer mer till det snart. Men centralt i den här idéströmningen kring den japanska körsbärsblomman är att att den är väldigt vacker under en väldigt kort tid, sen dör den och försvinner, ramlar ner och blir näring till trädet, och så kan det växa upp och så kan det bli nya körsbärsblommor. På samma sätt har vi tillsammans med Stream Materia och Gringo Design Studio och Puma tagit fram ett koncept med kläder som är designade att dö. Själva grundidén till detta är att kläderna bara ska hålla i 48 timmar, sen löses de upp och försvinner. Nu håller de lite längre än så, men det var själva grundidén, och att de här då snabbt ska återgå till att bli näring för växterna och kan kunna bli nya träd, kunna bli ny fin skog då. Sen så livscykelanalysen kring det här ser just nu ut så att de här kläderna är lika hållbara som mat. De bygger nämligen på mat. Det är matprodukter som de är gjorda av och lite andra hushållsprodukter. Så ungefär så hållbara är de. Ja, och på så sätt då så tänker vi att vi kanske genom klädkonsumtion kan återskapa och återställa svenska skogar lokalt. Med de här principerna och med det här i bakhuvudet så tänker vi att vi kanske kan röra oss då in i den positiva delen av hållbarhetspåverkan. Om det här blir så här, det vet vi inte än, det kommer ta ett tag innan vi vet det, men vi skjuter däråt och så hoppas vi att det går. Så får jag tacka för mig och hoppas att ni har tyckt det här varit bra. Ja. Vi har en fråga här som kom upp, och det är: hur avgörs priset på plagget? Är det plagget själv som känner sitt livsvärde? Det finns lite olika ansatser till hur priset på plagget avgörs. Vi har väl tänkt att det skulle kunna finnas en form av AI-verktyg som tittar vad
andra motsvarande plagg kostar det och kan vara värda. När vi samlar ihop tillräckligt mycket data kring plaggs användning, då kanske man kan börja se hur mycket värdet på ett plagg går ner per användning. Eller värdet på ett plagg kanske går upp per användning beroende på vem som har på sig det. Och så vidare. Så det kan vara många olika sätt som priset avgörs på. En auktion till exempel. Om man kan ju bara leka med tanken att plagget lägger upp sig självt först på en auktionssajt och se vad det kan bli värt. Och sen så får användaren okeja det eller inte. Så det är ju bara fantasin som sätter gränserna kring hur man prissätter i dagsläget. Jättebra. Tack så mycket. Tack Jonas och Erik. Jag tycker vi ger dem som vanligt en digital applåd och skriv gärna till dem även i chatten. Många bra exempel har ni kommit med idag. Jättebra. Och jag ser i alla fall fram emot att se Hugo komma åkandes på min gata framöver. Vi kommer även att lägga ut en länk i chatten för en utvärdering. Ni har även, ni som har deltagit, ett mail i er mailkorg alldeles strax med en länk till utvärdering och även möjlighet att ladda ner presentationsmaterialen från idag. Efter 3 intressanta veckor så har vi nu arbetat oss igenom temat varför. Vi tackar jättemycket för den feedbacken som vi har fått. Det har varit, om vi skulle summera det, så skulle jag säga att det har varit relevant och intressant. Föreläsningsserien Hållbart näringsliv kommer att fortsätta under hösten med 2 stycken nya teman. Vad och hur. Mer information om det kommer komma efter sommaren. Gå gärna in och följ oss på våra sociala kanaler. Textile Fashion 2030, Circular Hub och Borås Inc. Vi kommer hänga kvar här i chatten en liten stund till om ni har några frågor. Och sen så vill vi tacka er för att ni har varit med och önska er en härlig sommar i Sverige. Och ta hand om er. Ha det gott.